Ja, nu har vi kommit till början av den här vandringsleden som vi ska gå. Den är 800 meter lång. Och här viker leden av in mot skogen. Och den kommer så småningom att ansluta till den gamla kyrkstigen. Och den stigen har man vandrat ända sedan medeltiden fram till kyrkan i Lindesberg som byggdes på 1300-talet. På den tiden så var det kyrkoplikt som man hade i Sverige. Och det här med kyrkoplikt, det låter ju tungt och tvångsmässigt. Men jag tror att det var så att man gick ganska så frivilligt till kyrkan. Och när man kom till kyrkan och prästen började predika så hade man också ett inslag där man läste upp vad som hade tilldragit sig i riket. Så det var som den tidens nyhetskanal kan man säga. Och efter gudstjänsten så träffade man alla andra sockenbor på kyrkbacken. Och där kunde man prata, umgås, ha det trevligt, göra upp affärer, skvallra och kanske man också träffade sin tillkommande trolovande. Anders Andersson, alltså han som ägde Siggebohyttan, han färdades den här vägen många gånger. Och det berättas också att han inför sin död hade ett önskemål. Att jag vill färda samma väg som mina förfäder har gått, samma kyrkväg som man har gått i generationer tidigare. Och inte på den här vägen som man faktiskt själv hade bekostat. Så viktig var den här leden för människorna på den tiden att det var en tradition att gå här. Anders Andersson han var ju förmögen. Han byggde upp hela stora Siggebohyttegården. Och hade han stått här idag så hade han faktiskt kunnat säga att allt ni ser här så är mitt. Skogen var väldigt värdefull. Han ägde också gruvan som vi kommer att gå till så småningom. Nu var det så att under den tiden som Anders Andersson levde så bröt inte han där utan det var hans son sen som bröt där. Utan Anders Andersson han ägde delar i många av gruvorna här runt omkring. Och det gav grunden för hans förmögenhet. Han kunde ju inte göra allt det här själv naturligtvis. Han hade en hustru som hette Katarina, Israels dotter, som stod vid hans sida hela livet och som var hans medarbetare och viktig part i det här arbetet. Det här är ju en tid som helt är borta nu. Men vi kan se spåren utav den. Det finns lämningar kvar som berättar om en annan tid, om den tiden som Anders Andersson levde. Och nu ska vi gå och kika lite mer på de här lämningarna. Ja, går man i Bergslagens skogar så är det väldigt vanligt att man hittar sådana här kallade kolbottnar. Och vi har en kolbotten här bredvid oss. Kolbottnarna är i allmänhet ganska svåra att upptäcka för ett otränat öga. Men vet man vad man letar efter så är det ganska lätt. Det som kännetecknar en kolbotten det är att det är en öppen yta. Det växer inte så mycket. Den är cirkelrund, ungefär 3 meter i diameter. Och det som verkligen avslöjar att det har varit en kolbotten det är faktiskt att man ser träkolsrester som är blandat med jord. Och vad är då en kolbotten kan man ju undra? Jo, det är helt enkelt en plats där man har framställt träkol. I våra dagar så säger vi grillkol, det är precis samma sak. Och det här kolades överallt i skogarna i Bergslagen förr i tiden. Och den här träkolen den användes som bränsle i masugnen när man skulle smälta järn. Och det gick åt enormt mycket träkol för att smälta järn. Och därför så ser vi väldigt ofta sådana här kolbottnar i skogen. En sån här kolbotten den bestod av staplad ved som man täckte med ett lager utav jord och som man sedan tände på. Och knepet var att det här fick inte brinna för mycket och inte för lite. Brann det för mycket, då brann hela kolmyran upp. Och brann det för lite, då slocknade den.
Och det här gjorde att de som vaktade de här kolmillarna, de fick passa på den här dygnet runt i 4 veckor. Och det gjorde att man fick inte sova helt enkelt, utan man var tvungen att vara vaken. Och bredvid sådana här kolbottnar så kan man ibland hitta rester utav kojor där de här kolarvaktarna bodde. De är ofta små, så de kunde nästan inte lägga sig raklång, och det var ju för att de fick inte somna helt enkelt. Och det gjorde då att de blev ju naturligtvis väldigt trötta, och ibland så visste de inte om de var sov eller om de var vaken, och ibland kunde fantasin blandas med verkligheten. Och det var i det här som föreställningarna om Skogsråt uppstod. Skogsråt, hon var en vacker kvinna enligt folktron, och hon kom och besökte kolvakten och försökte locka med honom hem. Men om hon då var lite oförsiktig och vände ryggen till, då kunde svansen sticka ut under klänningsfållen. Och då förstod han att här är Skogsråt. Nu är det farligt, nu är det bäst att jag passar mig. Och han vaknade till och kunde återgå till arbetet och vakta kolmilan igen. Många sådana här berättelser finns det i folktron i Bergslagen som man kan ta del av. Ja, nu står vi vid kanten utav gruvan och blickar ner mot den spegelblanka ytan. Fåglarna kvittrar och det är fint väder. Annat var det för 100 år sedan. Då skulle vi kunna höra pumparnas plaskande och slurplande ljud. Vi skulle kunna höra gruvarbetarnas slag mot borrskaftet. Gruvarbetarna, de fick hålla på i 6 timmar och slå på denna borr. 6 timmar tog det att borra sig ner i berget, 60 till 80 centimeter beroende på hur hårt berget var. Sen när det var gjort skulle man fylla hålet med sprängämne. Använde man dynamit så var det säkrare för gruvarbetarna, för att den var inte lika explosiv som den farliga nitroglycerinet. Den hällde man i gruvhålet, och råkar man då spilla en droppe utanför, så behövdes det inte mer än att man tappade släggan bara 4 centimeter ovanför den, så small det. Gruvarbetarna fick ju jobba nere i gruvan utan skyddsutrustning. Ingen hjälm, inga skyddshandskar, inga skyddsglasögon. Och det gjorde ju då att de var utsatta mycket för ras, stenar som föll ner. Eller stensplitter som for runt. Och det kunde ju orsaka att man skadade synen. Så många gruvarbetare förlorade sin syn eller blev invalidiserade. Många gruvarbetare tyckte ju ändå att lastningen var det jobbigaste. Och då skulle man alltså, för att vinna tid, lyfta stora stenblock i tunnan eller ta den extra tiden och slå sönder det, och sen kanske ha lite lättare att lyfta i det. Men det var väldigt tungt arbete, och en gruvarbetare, han lyfte flera ton per dag. Ja, vi pratade ju alldeles nyss om hur svårt och tungt det var att få upp järnmalmen ifrån gruvan. Och där hade man olika sätt som man löste det här på. Och här där vi står nu så kan vi se ett sätt som man använde sig vid gruvorna som var väldigt vanligt, och det är en så kallad hästvind. Nere i gruvan så var ju tunnorna, och där band man fast tunnan med ett rep som gick upp över gruvkanten och upp till ett löphjul som var fastsatt i en ställning alldeles vid kanten utav gruvan. Repet gick över löphjulet fram hit till mitten utav den här platsen, där det fanns en vridbar tunna som repet var fastsatt i. Och genom att hästar då var kopplade till den här tunnan som gick att vrida, och att de började gå runt, så lindades det här repet upp. Och på så sätt så fick man ganska smidigt upp malmen. Och här ser vi då hur hästarna gått många varv runt och bildat den här nedsänkta cirkelformationen i marken. Och de här, som man också kallar för gruvlavar,
användes faktiskt väldigt länge, ända fram till 1900-talet. Vid 1900-talets början då inträdde ju industrialismen och man kom med mycket nya uppfinningar som verkligen underlättade arbetet för gruvarbetarna. Och det som introducerades då, det var ju ångmaskinen. Och nu ska vi gå bort och titta på vad man hade den. Ja, nu står vi här vid en stengrund utav det som en gång var ett maskinhus. Och i det här maskinhuset så hade man en ångmaskin. Den var på 8 hästar och gjorde ett mycket större arbete så att arbetet i gruvan blev mycket mer effektivt. Dels skötte den pumpverket och sen också uppfodringen utav järnmalm. Och det skedde genom linor som gick härifrån och bort till gruvkanten. Och själva pumpmaskineriet gick härifrån och bort till gruvkanten. Vi upptäckte också en annan sak, att vid sidan av pumparna så gick det en vattenränna runt hela området här och in i själva maskinhuset. Det vattnet användes dels till ångmaskinen och dels att utföra vaskningen som det hette vid gruvorna. Och det betydde att man blötte ner järnmalmen så att man kunde urskilja gråberget ifrån järnmalmen. Då slog man sönder det och gråberget det hamnade på högarna här ute som vi fortfarande ser. Och järnmalmen den lades i högar. Så när vintern kom så fyllde man sina malmslädar med järnmalmet och tog det vidare till hyttan. Ja, idag så ligger skogsområdet öde och tomt och skogen har återtagit sitt herravälde över området. De byggnader som fanns här en gång i tiden, de är numera i ruiner, som den här dynamitkällan som vi ser här bakom oss. Men fortfarande så ruvar området på en väldigt spännande historia. Och vi välkomnar er att komma och gå vandringsleden och passa på också att njuta av den fantastiska fina naturen.